Möt mannen bakom ratten i Let's Get to Work. HR-killen som startade byrå blev YouTuber. Den allt annat än fyrkantiga Fredrik Stranne. Eller? Alltså jag känner att jag kan framstå här nu som väldigt fyrkantig och rutinbetonad. Jag går upp klockan 6, 365 dagar om året. Det har jag ju inte som självbild, men jag är alltid på jobbet klockan 7. Vi har en hel del rutin på gården eftersom vi har hästar och hundar, så det är liksom... Och 17 går jag hem. Jag går och lägger mig klockan 10 varje kväll. Ja, jag kanske är så. Let's get to work to get the good things done. You see the sun will shine. Hey, let's get to work. Vi gör den här YouTube-serien för att attraktiva arbetsplatser är sjukt viktigt både för medarbetare och företagens framgång. 2, vi har jobbat med så otroligt många spännande case och förflyttningar och förbättringar inom olika företag, och det vill vi dela. Och 3, det finns för få influencers som är 50 plus. Så kolla! Man får möta erfarna, kompetenta personer som reflekterar tillsammans med mig om hur man skapar framgångsrika arbetsplatser och framgångsrika verksamheter. Vi hoppas både att ni ska kunna ta med er någonting, få kunskap, inspiration, men också kanske ett skratt eller 2. 2006 startade Fredrik upp strategi- och kommunikationsbyrån Coreworkers. Efter snart 20 år har Coreworkers hjälpt över 100 kunder med att skapa attraktiva arbetsplatser och arbetsgivarvarumärken. Coreworkers jobbar med att hjälpa företag att behålla, engagera, utveckla och attrahera medarbetare. Det gör vi genom att skapa autentiska arbetsgivarvarumärken, starka kulturer, engagerade medarbetarupplevelser i hela medarbetarresan från hej till vi ses igen. Många av våra kunder förstår att förflytta en arbetsplats eller ett arbetsgivarvarumärke, kultur, det tar tid. Så många av våra kunder jobbar vi med i flera år. För Fredrik följde sig naturligt att sätta sig bakom ratten och köra vd:ar, HR-profiler och specialister till jobbet. Eftersom han både älskar samtalet med människor och att prata om det han brinner för. Men jag har alltid varit intresserad av människor, så jag letade efter en utbildning och hittade personal- och arbetslivsfrågor. Men jag har en bakgrund som personalvetare, pluggade i Umeå, P-programmet, och började sedan jobba på Arla i Stockholm. Brett med personalfrågor. Sen var jag 6 månader på Wharton School of Business i Philadelphia. Jag fick ett stipendie och skrev en uppsats om det här amerikanska buzzwordet employer branding. Det är några år sedan, så att det var helt nytt då, 2001. Fredrik Stranne växte upp på Marstrand, en liten idyllisk västkustö norr om Göteborg. Med party och fest om somrarna och rusk och vind resten av året. Nu delar han sin tid mellan hästgården i Skåne och kontoret i Stockholm. Ja, men det här är sjukt otippat. Göteborgare, plugga i Norrland, 20 år i Stockholm. Träffade min man, dansk dressyrryttare. Och när vi då skulle kompromissa mellan Köpenhamn och Stockholm så blev det en hästgård i Skåne. Under ett uppdrag i Malmö använde Fredrik datingappen Tinder och fick napp på andra sidan sundet. Niklas är då köpenhamnare, han är psykolog och dressyrryttare. En bra person som grundar mig, kan man väl säga. Idag är vi på en väg, en grusväg. Jag har bott vid en landsväg i hela mitt liv och sett människor komma och gå.
Hästgården på Kullahalvön är inte bara Fredrik och Niklas hem. Den symboliserar något större, balansen, lugnet, som yin till Stockholms yang. Kontoret ligger ju i Stockholm, så jag pendlar 3 nätter i Stockholm, 4 nätter på gården. Jag tycker att jag får det bästa av 2 världar. Dunka-dunk i Stockholm och silence här på gården. Med serien Let's Get to Work får Fredrik en chans att dela med sig av sin kunskap, samtidigt som han äntligen får utlopp för sina hemliga programledardrömmar. Vi håller på så länge ni gillar att kolla och vi gillar och har kul att spela in. Let's get to work to get the good things done. You see the sun will shine. Hey, let's get to work. Oh, work. Woohoo! What's cooking? Ragu.